Inte över än. Inlägget från Widgren. Och nicken i mål! Som är helt ren och på rätt sida. Ska avsluta själv eller spela han? Han avslutar själv. Ajer som avlossar därifrån i mål! Mera Ajer till Matthews. Matthews sular den här bollen med sig och den bollen går väl i mål! Inlägg direkt, det där är så överläggande! In i straffområdet tar med sig Persson. Matthews vänder sig till skottläget och gör 1-0 för Sirius. Just näcker upp bakåt. Stensson 1-0 Sirius.